Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Idag ska vi jobba lite grann med en produkt som jag har fått en förfrågan om att göra. Och det är ett gångjärn då i ett stycke. Och jag tänkte visa lite grann hur man kan ta fram ett sådant. Så häng med så kikar vi på den här filmen. Då ska vi ta och starta den här. Och då startar vi upp med att visa hur man gör den här gångjärnet. Jag fortsätter i Part Design eftersom vi har gått igenom de här verktygen, så fortsätter jag där. Man kan också jobba då i Part Workbench. Men vi börjar med att skapa en kropp och en skiss. Och den första skissen lägger vi då i XZ. Och vi tar det här cirkelverktyget och vi börjar från centrum och markerar här nere, och så kan vi göra en båge bara så där. Vi lägger ihop de här två. Punkt på linje har vi här uppe som vi har gått igenom förut. Och vi tar och drar upp den en bit. Vi ska ha en diameter. Vi tar det här verktyget här borta, Dimension. Klickar där och så väljer vi en radie på 7 där. Vi gör en linje härifrån. Och då ser ni att den ligger still där. Och vi tar 70 på den. Och vi har, som ni ser, det här lilla strecket där. Det betyder att släpper jag nu så landar den och blir horisontal. Vi tar en till. Och knallar ut. Lägg inte för nära, för då smackar den ihop som du ser här med den. Så lägg den en liten bit upp. Och när du får det här strecket klickar du. Då landar den horisontellt. Vi lägger en linje där också mellan. Och den här kan vi dra ihop lite grann, för vi ska lägga en offset. Så där någonting. Vi tar och drar, markerar med musen samtliga skisser. Klickar på offset. Och så går vi ner med den en bit. Och där står det då 8,33 och jag vill bara ha 2 mm. Så jag klickar på 2 och enter. Och sen ska vi ta bort de här innersta, för om jag nu inte gör det så blir det ihålighet här hela vägen när man paddar ut den. Så använd klippverktyget och klicka bort de här innersta markeringarna. Sådär. Och när vi har gjort det så ska vi lägga då, se till så att det inte finns några låsningar eller att de inte är ihopkopplade. Trycker på close. Och vi markerar den. Klickar på pad. Och vi kan sätta 70 på den. Så har vi fått vår första lilla del i det här gångjärnet. Vi ska ta och lägga lite hål här också, för den ska ju skruvas fast den här. Vi markerar vår lilla platta och lägger en skiss. Vi vet nu att det är 70 här emellan, så vi har det i åtanke. Och så lägger vi då en liten ring där. Vi sätter en diameter på den först. Med dimensionverktyget. Och jag vill ha 6 mm på det hålet där. Och för att kunna veta var vi placerar den här så tar vi extern geometri. Och lägger där borta. Vi tar ett avstånd däremellan. Och hämtar jag dimensionverktyget här och klickar på den innersta först. Och då ser ni att då får ni automatiskt vertikalt. Men det vill vi inte ha. Men du klickar i alla fall. Och så kan du dra ut här, så får du båda måtten. Både vertikalt, horisontellt och diagonalt, vertikalt, horisontellt. Så där vill jag ha 10. Tycker okej.
verktyget är fortfarande kvar. Så tar vi nästa. Och det vill jag också ha 10. Eller vi kan ta 15 förresten där, så det kommer lite längre ner. Så där. Och så trycker vi på close. Nu har jag gjort en medveten detalj här. Och det ser ni här. Här ligger hålkorset. Vi ska ha den centrerat. Så om du skulle missa nu att lagt den här centralt, så är inte det farligt ännu. Utan du kan gå upp på pad här borta. Klicka på den. Så får du upp verktyget här borta igen. Eller också högerklickar och så står det redigera pad. Då får du upp samma ruta. Och klickar man på symmetriskt i plan, då lägger han sig tillbaka och så trycker man OK. Så att även om du skulle missa så är inte det katastrof. Du kan gå in här och ändra. Högerklicka redigera pad. Nu ska vi göra ett hål där, så vi väljer att klippa ut. Och då ser ni att den har inte gått igenom. Så då väljer vi här borta igenom alla så att den går igenom. Och orsaken till att den ska ligga då centrerat här, hålkorset, är att vi ska spegla över på andra sidan med en line pattern. Trycker OK. Och så markerar vi vårt lilla hål där. Och så väljer vi fleromvandling, för vi ska även flytta hålet häråt. Fleromvandling, då ser ni då har han valt pocket. Högerklickar här nere och väljer line pattern. 70, vi har 10 här, det ska vara 10 där, det innebär att det ska vara 50. Så vi sätter 50 där. Och den ska vara vertikalt. Men då ser ni här att den kommer att ligga här borta. Så vi tar omvänt, att han ska vara på andra sidan. Och då landar den där istället. Vi högerklickar på omvandlingar och så väljer vi line pattern igen. Och där ska vara 50. Och då ser ni att den ligger någonstans här borta. Och vi ska ha den omvänd riktning. Den ligger här borta nämligen. Där har vi fått nu hål så vi kan skruva fast det här gångjärnet. Vi trycker OK. Vi ska göra en liten snygg fasning på den också. Vi markerar en av dem först. Du kan också markera alla och klicka på fasning. Men om du nu skulle göra så här att du klickar på fasning en gång. Och så tänker du, nej men jag vill ha de andra också. Så väljer man här borta på välj. Och så markerar du de andra 3 här som du vill ha. Och så väljer du OK. Vi ska snygga till de här kanterna lite grann. Så vi markerar den ytan. Och vill vi ha en avrundning. Så där. Men jag vill också ha den sidan. Välja på välj. Och så klickar man på den. Och trycker OK. Och så tar man det verktyget för att lägga den i rätt plats. Där har vi gjort nu vårt första moment. Vi ska klippa ut här sen också. Men det tar vi i nästa steg. Nu ska vi göra en spegling av den här produkten. Så vi får 2 delar. Vi går över i Part Workbench. Vi klickar på spegling. Scrollar ner och då ser vi det sista som jag gjort här. Fillet. Och jag vill ha den här ligga då i X eller YZ-planet. Alltså häråt. Och trycker OK. Där har vi nu fått vårat gångjärn. Vi har fortfarande inte fått det att funka riktigt än. Det är 2 olika delar det här som ligger ihop. Och det ser man om man nu högerklickar på body omvandlar. Så ser vi att det är 2 stycken likadana delar som är speglade. Men vi lägger ihop dem igen
sådär och trycker OK. Innan vi går vidare nu så ska vi ta och sätta lite namn på de här sakerna så vi vet vad vi håller på med. Vi går tillbaka till Part Design igen. Och som jag nämnde tidigare då, så när man jobbar i Part Design så jobbar man med kroppar. För du kommer att få frågor att det finns ingen aktiv body, står det. Så vi gör så att vi skapar en kropp till. Vi flyttar över den här speglade delen som då är ingen kropp utan det är en speglad body. Vi lägger in den i bodyn nummer 001. Vi döper om den vänstra sidan till vänster. Och vi döper om den högra bodyn till höger. Och här kan vara lite frustrerande så vi kan döpa om den bara för att till höger sida. Och då ska vi börja med att klippa ut lite detaljer ur de här. Och vi ska börja med den vänstra sidan först. Högerklickar, aktiv body. Vi tar och lägger en skiss i XY-planet. Och här ser ni skillnaden nu mellan de här två olika versionerna. Ni ser att det blir väldigt grått fält här. Men scrollar jag upp så ser ni att detaljerna finns där. Och om man nu vill se lite grann vad man gör så går man in och visar snitt. Så ser man var man är någonstans. Vi väljer centrerad rektangel. Och så gör vi en i mitten här först. Vi ska göra 5 stycken totalt. Och tar man då 70 som är då bredden här. Eller höjden i det här läget. Och delar med 5 delar så blir det 14 millimeter. Så vi sätter 14 på den där. 14 millimeter. Och vi vet att det finns en bredd på 20. Nu kom det lite fel där. Vi ska klicka på topp igen där så. Vi sätter den på 20 där. Och sen gör vi då 2 till. Kan göra en där. Och så gör vi en där. Vi tar det måttet och det måttet och där ska vara lika. Och vi har den tillsammans med den och den ska vara lika. Sen tar vi och drar ner den där en bit, dit ungefär. Och där kan vi lägga den. Vi hämtar extern geometri så att vi vet var vi ska lägga dem. Vi markerar den övre linjen där. Och den understa där. Och sen hämtar vi det här gemensamma verktyget igen. Och då är det så här att om nu den här pricken hade legat här uppe. Då hade den krypit ihop och lagt sig så istället. Utan den tar alltid det som är närmast. Och därför drog jag ner dem till nästan exakt avstånd. Då kryp den ner som ni ser där. Och den tar vi dit. Där har vi skapat nu 3 stycken klippdelar. Vi trycker close. Och sen tar vi klippverktyget och klipper lite där. Vi ska ha på höger sida, ser ni, symmetriskt och igenom alla. Nu ser man inte klippen riktigt eftersom de här tuberna ska fortfarande vara kvar. Men lägger man musen över så ser ni att vad som är bortklippt. Det här är ju bortklippt, det som är färgat där.
vi tar och trycker OK där. Vi byter till den, ja vi kan visa förresten att det verkligen är urklippt. Sådär, då ser man att man har klippt bort de här 3 delarna på den där. Vi trycker OK och så högerklickar vi på den högra plattan och väljer aktivt. Vi lägger en skiss där också i XY-planet. Visa snitt. Där har vi snittet. Och sen ska vi klippa ut här inne istället. För här har vi då en liten kloss som går ut. Så vi tar och lägger oss på vi gör en sån här liten rektangel där också. Där vet vi nämligen att det ska vara 1 millimeter. Så är det den andra 14 så blir de här 16 totalt. Så vi sätter 16 där. Och trycker OK. Och den där ska vi ha på 20. Samma som de andra. Vi tar den tillsammans med den ska vara lika. Och bredden ska vara lika. Vi hämtar extern geometri så vi vet vad vi ska lägga dem. Nej, den ska det vara. Och vi vet att det är 14 här emellan. Och här ska vara 13 då istället. 1 millimeter till. Mindre menar jag. 13 ska det vara där. Och då ser ni att det blir lika. Vi tar det avståndet. Och det ska vara 13. Och orsaken är nämligen varför jag lägger lite bredare, ser ni här. Det är det att när man skriver ut på en 3D-skrivare och lägger för tight så kan det bli så att de sitter så tight så att det är svårt att vrida. Här kan du själv testa lite grann vilket avstånd som passar bäst. Men jag gör det här nu för att visa lite grann hur det fungerar. Och vi trycker close. Och nu ska jag välja då den sketchen. Och så klipper jag ut där. Symmetriskt och igenom alla igen. Vi kan titta lite grann hur det blir på den högra, omvandlar. Och så ser vi här då att vi har fått klippt ut så att säga 3 olika delar. 1, 2, 3, 4, 5 delar har vi klippt ut, förlåt mig. Så. Vi trycker tillbaka den igen. Och trycker OK. Och nu ska vi göra då i den här delen så ska det vara urholkat. Och i den här delen ska det vara en pinne som går rakt igenom. Så vi börjar med att högerklicka på den vänstra. Aktiv body. Vi lägger en skiss. Och den lägger vi XZ. Visa snitt. Och sen gör vi en cirkel. Och den ska vara 12. Kan vi lägga den på. Här kan du också testa dig själv vilket som passar bäst sen. Men det är här för att visa hur man gör ett gångjärn. Trycker vi close. Vi släcker den högra så att du ser lite grann vad som händer där. Där ser ni skissen ligger i mitten. Vi markerar den och så klipper vi ut. Symmetriskt i plan och igenom alla. Där har vi fått ett hål rakt igenom. Trycker OK. Vi kan tända den högra igen. Och vi går in och aktiverar den. Nu ska vi jobba med den sidan. Vi lägger en skiss. Och
Och den lägger vi då i XZ. Vi visar snitt igen. Och vi markerar den. Och den ska ju vara 11. Istället då. 1 millimeter till. Mindre återigen. Vi trycker på close. Vi släcker den vänstra så vi ser vad vi gör för någonting. Och lägger musen över så ser ni den där inne. Vi klickar på den och väljer pad. Symmetriskt till plan. Eller att vi väljer 2 dimensioner. Vi tar 2 dimensioner där. Och då ser ni både här längd 1 och så längd 2. Vi tar den på 25 millimeter. Och så tar vi nästa på 25. Då har vi fått båda delarna som ni ser där. Nu tar vi och tänder den vänstra. Här har vi vårt gångjärn som man då kan testa bara så att man ser att det fungerar. Och då kan man klicka på front. Vi högerklickar på den högra sidan. Omvandlar. Och då ser ni här att den följer jättefint med och även att den går dit. Trycker OK. Nu ska vi skriva ut den här och så ska vi visa den efteråt hur den fungerar. Så där, då ska vi spara den här i en fil. Och då gör vi så här att normalt sett så väljer man ju en produkt, men nu ska vi välja båda två. Så vi har båda två här uppe, vi har den vänstra. Och så håller vi kontroll nedtryckt och trycker på pad som är det sista vi har gjort på den. Och väljer arkiv. X och där. Och vi kan döpa den då till gångjärn. Och så sparar vi den. Jag kan säga också att det finns ett sätt till att spara de här som en gemensam produkt. Men då får man gå in i part design. Och då väljer man ju vänster och höger. Och så går man in på här istället och väljer förening. Och då klickar man på den. Då får man en fusion här uppe. Så högerklickar man på den, eller klickar på den, väljer exportera. Så kan man döpa den till gångjärn 2 eller gångjärn 1. Här har vi då öppnat min Cura som är lite större maskin. Och så går jag in och hämtar gångjärn. Den första vi gjorde. Och öppnar den. Då landar den så här, ser ni. Då landar de varje del för sig. Eftersom jag har skapat dem i 2 olika delar. Och då får man ju då flytta ihop de här 2 och lägga ihop dem efter bästa förmåga. Och det kan ibland vara lite klurigt att veta exakt var man ska lägga den någonstans. Och nu ska jag ta och ladda ner den versionen som jag la i Part Workbench. Då installerar vi den och så tar vi gångjärn 1. Och vi markerar den och lyfter upp den. Då ser ni att den landade då fullt komplett istället. Vi kan ta bort de där 2. Och så markerar vi den. Och sen kan vi trycka på slice. Det tar 4 timmar. Och tittar man lite grann på inställningar då, så är den ju rätt så stor. Men det här är ju en test vi ska göra. Markerar vi den och så går vi in på skala här borta. Och så sätter vi på 60 istället. Så den blir lite mindre. För vi ska ju som sagt göra bara ett litet prov här. Och se att den
fungerar. Och klickar man på slice nu så tar det 1 timme och 40 istället. 80 hastighet. Vi gör ingen infill direkt utan vanlig enkel 20%.